Pokerns Playboy, den bildserien, har tydligen dumpats av GG Poker på den internationella kvinnodagen. Och det kan ses som en av de mest ifrågasatta värvningarna i Pokerns historia. När han signades december 2020 så kom det som en chock för många. Och vad han började med då som ambassadör var ett ganska sjukt svar till Vanessa Cade som var frustrerad över värvningen. Vanessa Cade skrev hur besviken hon var och Dumble-serien svarade: "Quiet ho, nobody knows who you are." GG Poker väntar svara på detta inom kort och inget är skrivet i sten. Men eftersom att alla emotes och liknande kopplat till Bill-serien tagits bort från sidan verkar det sannoliken som att han är borta från GG Poker. Triple 8 Poker har åkt på enorma böter på cirka 9,4 miljoner pund då de misslyckats att skydda kunder i riskzonen för spelproblem. Under covid-19 var det många spelare som fick enorma förluster som fått den gigantiska spelsidan att stå till svars och kanske till och med hur mycket det verkligen passar att ha en licens i framförallt Storbritannien. United Kingdom Gambling Commission menar att Triple 8 misslyckas med att skydda dessa spelare och inga finansiella kollar har gjorts förrän de satt in mer än cirka 400 000 kronor. En spelare förlorade 37 000 pund under 6 veckor under 2020 direkt efter att tidigare nämnda organisation varnat gamblingindustrin att mer måste göras för att skydda dessa spelare under lockdownen. Har Triple 8 Poker lärt sig någonting från detta och vad kommer de göra för att förbättra deras rutiner i framtiden? Glöm inte att följa Valuepodden för mer spännande nyheter även nästa vecka. Nu kör vi avsnitt 91. Som tittar alltid upp sådär. Ja, men det fixar jag. Vi har ju inte Dr. Robin nu som håller på och bara nej, men mitt adress, det funkar inte. Skönt att slippa höken under vingarna. Vilken färg, eller? Ja, just det, fy fan vad han var säkert var bra på det när han var liten. Alltså, jag har åt upp mina offer, kan jag säga det. Det gjorde jag. Ja. Har du följt EPT Prag någonting, eller? Nej, ja, alltså... Jag följer inte sånt där. Eller jag har lagt ner det där. Jag var riktigt fast i sånt där för många år sedan. Men jag vet inte, intresset har väl gått över mer mot sportens del kanske. Det är väl för att man spelar en del poker annars också, tror jag. Så jag har väldigt dålig koll på streams, EPT och allt det där. Men det var jävligt kul att kolla förr i tiden när poker var lite nytt för egen del. Så nu hatar du det? Nej, jag hatar inte, men jag följer inte det, liksom, det intresserar mig inte liksom så. Men man hör ju lite från andra som följer det, som dig. Eller igår så det satt ju något svensk på något finalbord, vet jag. Eller nej, feature table, inte finalbord. Och då såg man så här, ja men där sitter David Kertaj, alltså riktigt fin gubbe. Han gillar jag, belgaren, den bästa belgaren. Kan jag säga. Ja men det är där man liksom drar referenser tillbaks när man började titta, för alltså förstår du, flera år sedan när jag följde EPT. Då spelade ju han mycket liksom, och så, jaha, han är kvar i gamet liksom 6-8 år senare liksom. Ja, det är rätt kul att se vilka som faktiskt är kvar sen backen, för det är ju... Det är många som har försvunnit. Sen tror jag inte jag typ att alla har blivit för kassa. Utan det är många som har liksom, de vann ganska mycket pengar. Och sen så, för det är ändå hört rätt många som att de har typ tröttnat lite på poker till slut. För att det är den här eviga grinden. De vill göra mycket annat. Ja, så kan det säkert vara. Ja, men svaret är nej. Så du får väl fortsätta. Nej, jag tänkte bara säga att det hände lite spännande grejer. Exempelvis att de är 42 kvar i main event. Ja. När de går in till dag 4. Och jag vet inte om det finns några jättenamn som är med. Jack Sinclair är ju rätt bra. Han var ju på finalbord i VSOP för ganska, ja, för några år sedan. Det är den där fisken, va? Ja, eller fyren. Nej, jag bara känner igen namnet, men han är duktig. Okay. Jag försöker hitta någon mer som är bra. Vi har Hossein Ensan. Det var han som vann VSOP. Var det 2019? Okej. Okay. Tror jag det var. Sen så känner jag nog inte igen någon mer faktiskt. Det är inte någon rack. Jo, Adrian Mateos är kvar också. Nej, han är bustad. Fan, jag tänkte helt fel. Ja, det är också gammal räv man känner igen. Ja, de som jag sa där innan, de är kvar i alla fall. De är, nu är de 22 kvar till och med. Så jag läste lite sent. Men det här är i alla fall, det kommer ju vara avgjort när folk hör det här. Så körs det också någon så här, 10k euro high roller där det är massvis med svenskar i. Det är Simon Brännström,
Ivarsson, Rifat Palvic, eller Palevic, jag vet inte hur man uttalar det. Andreas Berggren, Niklas Åstedt och massvis med andra. Gnetan i Berggren tror jag. Ja, ja men precis. Ja. Så det finns mycket, mycket kul. Och sen såg jag att Storåker spelade någon rolig grej och hade gått ganska bra. Ja. Så det var nog jävligt kul att vara nere där, men det är ganska dyra events. Man skulle nog vilja ha i alla fall 150-200k om man skulle spela allting. Ja, eller liksom ha sålt en del procent, men för egen del känner man ju man har ju spelat för lite live för att kunna sälja procent liksom, alltså på en större skala liksom, till sådana här events. Du hatar ju live, det är det som är problemet. Det är det värsta. Nej, du vet. Men vi ska ju till CC snart, Martin. Ja men, men då vet jag vad som kommer hända. Aldrig mer. Aldrig mer. Så kan det bli. Så kan det bli. Nej men vi ska försöka för du din helg, ja, nu ska vi kan planera det här senare, men nästa inte nu på lördag, men lördagen efter den 26, eller alltså den helgen fredagen där, 25-26. Alltså det kommer säkert gå. Jag kommer inte jobba några helger nu, så ja, vi får väl se. Det vore gött i alla fall att åka och spela lite. För Rutger skulle ju ner på någon jävla tråkig landslagsmatch. I vad då för något? I fotboll? Ja. Alltså, och punkten. Se Sverige-Tjeckien och sen... Ja, då kan vi göra någonting, ja. Absolut. Nej, men och sen var det ju Axel skulle dit den helgen. Och ja, det är lite folk som skulle dit. Så man skulle kunna... Fritzen kunde kanske, så ja. Fan vad gött. Det blir en gathering. Det blir en gardering som man säger. Ja, men gött. Vi ska passa på att hälsa alla välkomna till avsnitt 91 av Value-podden. Podden där vi pratar poker, betting, fantasyfotboll och mycket, mycket mer. Som ni ser så, eller hör, så har vi inte Robin med oss idag. Han sitter och pluggar uppsats. För han hade såklart hörts. Ja, så den lilla hökan är. Precis. Men ja, idag så kommer vi gå igenom lite, ja, lite världens längsta avsnitt, men vi kommer gå igenom lite det som hänt under den kommande veckan och det som, eller hänt under den kommande veckan, under den gångna veckan, och gå igenom lite det som händer under den kommande. Men vi ska passa på och börja med att säga gratulationer till den som vann homegamet. Säsong 6 är vi inne på och det var omgång 7. Och det var nämligen kära Rungood-kungen Mr. Punker som går och vinner det här. 10 dom poker plockar hem omgång 7. Följt av Origami Hero, vår kära Emil på en andra plats. Och vår kära Josse på en tredje plats. Så. Grattis, stort grattis. Ja, jag hann ju faktiskt inte vara med dessvärre. Utan jag hade ju... Nej. Jag var på jobbet och jobbade till strax efter 8, så då missade jag den här omgången, vilket var riktigt tråkigt. Så vi får se. Jag ska jobba in i det sista nu, försöka knipa rankingpoäng, får man se om man plockar en bucklan. För det är, vad sa du, är det 10 omgångar, 8 omgångar? Eller så det är 3 omgångar kvar. 8, 9, 10. Så hur, det ska bli kul att se. Ställning har vi inte nu, eller Stars höll på att uppdatera. Men jag kan kolla snabbt. Men, du kan kolla. Ja, men kul att det ändå varit många som har varit med och... Alltså, vi har haft bra uppslutning, tycker jag. Det tycker jag. Första gången var vi nästan 50 pers och sen ligger jag kring det där, så det, nej men det är bra. Alltså, man förstår ju att folk är dimper av lite efter att man kanske har några dåliga omgångar så, men det ska vara kul också. Och, så. Ja, och just att det blir ju så att att man, det tar ju en bordsplats, ska jag ju säga, så ja. Men sluta. Så kan du inte säga, det är den bästa turen som finns på hela söndagen. Ja, nej fast du, ja, den är jättebra. Gud för men alltså det är så sjukt, är du är så dålig säljare för väldigt, han vill bara sparka dig alltså, det, sätta dig i källaren och koda. Ja, det kan jag göra. Nej, men jag var ju bara mer så här konkret, jag tänkte. Jag förstår att folk har droppat av. Men det ger ni fan i fortsättningen. Okej, bra. Det var lite nu var det mer hot i så fall än sälj. Ja. Okej. Har du ranking eller har jag? Eller nej, du har säkert ranking, kör du. Ja. Aha, nej, hur fan hittar man den då? Standings, eller hur? Ja, exakt. Då har vi Angie Omaha, 10. Vart en trogen spelare, jag spelar alla 7 här då. Som leder över Garnia 65.
som har droppat av lite här, så här går det att jaga i kapp. Storkis 1-2-3 ligger på en tredje plats. Och vi tar topp 5. Kantarellen, trogen också, spelar 7 games här, ligger 4. Och Josche har klättrat upp på en femte plats. Han kanske låg det innan, men ja. Så ser det ut, men det finns ju många som jagar bakom, så att det är bara att köra på, helt enkelt. Jajamensan. Så får vi se. Minns du den där rapparen som var med i main event? Ja, argentinska rapparen. Ja, precis. Han vann också ett event under EPT Prag. Ett 1000 euros event för 417 000 euro. Oh, jävlar. Med typ 3000 spelare med, tror jag det var. Okay. Det är rätt schysst. 3155 runners. Ja. Det är inte illa, inte illa. Nej, riktigt fint skulle jag säga att det är. Jag kom på en till sak vi ska gå igenom sen, men vad vi tror lite inför Champions League. Vi ska göra en liten sån här gissning. Då gör vi det. Yes. Vi kan börja med att alltså, söndagen, jag hann inte spela någonting direkt, utan jag hann ju bara spela SM, båda SM-turrarna. Både SM, Six Max, PLO och Texas. Och jag fick casha i PLO, men det gick inga vidare i Texas sen. Hade du någon framgång i någon av dem där? Jag cashade i lördags Deepstack-eventet. Fredags. Men, i fredags, ja. Men sen har jag inte haft någon framgång alls. Jag hoppade in väldigt, det råkade bli lite sent igår att hoppa in i. Det var ganska snabb struktur ändå, så att... Det var ju det. Så det var ju synd. Ja. I övrigt då? Nej, det har gått skit i SM. Jag sparar mig till main event på söndag. Och sessionen i fredags? Den gick åt helvete också. Okej, så det har varit några bra. Du hade ju fortfarande bra februari, men... Ja, men nu har jag tappat lite den här veckan. Men jag har ju varit sjuk. Eller ja, förkyld och jävlig. Så, så du inte spelar någonting väl... egentligen? Ja, men jag har spelat, men väldigt lugnt. Få bord och så. Så jag plussade lite i början av veckan, men backat nu i slutet av veckan. Så, men ja. Men nu blir nog inte så mycket spel den här veckan, som sagt. Men... Okej. Okay. Hur, vet du hur det går för Pumke då? Nej, han ligger inte bra till den här månaden, tror jag. Nej, precis. Men han är det lite... Vad händer? Jag vet inte riktigt. Vadå, vad händer? Ja, men alltså, har han fått smaka dem, alltså en riktig downswing, eller är det bara ett normalt? Jag såg ett exempel igår när han fick in, eller var någon snubbe som öppna, fan gick action. Ja, det slutade med att Rutger är all in och en snubbe steker liksom för typ det är 70 BB effektiv som de... Och Rutger har ställt all in på honom mot en 4-bet eller vad fan det var, en 3-bet. Och så steker snubben länge så här, och Rutger bara, ah, men nu slowrollar mig, nu slowrollar mig. Så här. Och så bara tittade lite, vi satt på samma bord. Och sen till slut så gör han syn efter tank. Men det var ingen slowroll, det var en, ja, han hade S-dam och pumpade damer. Ja. Och bara S7-3 direkt. Det var snabbt. Vad har det med en downswing att göra? Nej, men alltså det kan ju vara, jag känner igen det där, alltså man får ingenting att funka liksom. Typ. Minns du när jag hatade S-kung? Man backar ju jättemycket i, ja men man gör ju såna där grejer, man kan, det är det som är så jobbigt med, man gör klienter, alltså man personligt hat mot vissa klienter för att man runnar dåligt, vissa turneringar, vissa specifika turneringar, vi har Robin som ett exempel, Neptune Rebuy, men ja. Så att jag vet inte om det är oundkomligt liksom. Jag har ingen aning. Det är sättet man hanterar på det. Alla kommer ju hamna i en downswing. Jag menar liksom, Rutger, ja. Det var ju alltså, det var ju, jag ser inte på tiden, utan det jag menar med att det var, det skulle ju komma förr eller senare. Det är ju oundvikligt i längden. Precis, och då det är det är så mycket tur involverat i turneringar. Det som är bra med Rutger i alla fall att han fortsätter spela, alltså jag menar ändå liksom fortsätter nöta, för det är det som det handlar om. Sen så pratade vi om det där med att
vissa som har att man sätter cappar på sig själv, och vissa tänker bara, nej men du ska bara spela turneringar efter turneringar. Robin är ju sådär att nej men man ska aldrig sluta regga liksom så här. Ja. Men mycket mindset känner jag det med, att fortsätter du regga när du bara egentligen känner att det går så jävla mycket skit. Det är liksom, det är då som jag tycker det är jobbigt, och jag känner då att liksom jag kan inte spela mitt bästa spel. Nej, men om man börjar se till slut så, alltså vissa har ju det så att de kanske ser pengarna som ett medel, vilket du ska. Men till slut kommer det till en viss gräns där du börjar se pengar som pengar. Eller hur, alltså, jo, jag fattar vad du menar. Hur lite man än vill göra det, så är det ändå pengar. Så att, och det är då det kan bli... Och sen kan du göra... Och på grund av att du börjar tänka så, vilket är sunt, och liksom att, så ska man ju tänka. Liksom, annars så det kan ju bli problem annars för vissa. Om man inte gör det, men... Hur som helst, det jag tänkte säga var att då kommer man liksom till en gräns där man undermedvetet kanske börjar göra saker fel, liksom, typ. Man börjar ifrågasätta sig själv. Eller alltså man kanske blir lite tajt på en bubbla för att man vet att man har bubblat en 3 dagar i rad, till exempel. Alltså jag personligen kan, att det kan hända mig att jag kommer på mig själv, men typ sen, ja, jag vet inte. Det är så jävla, det är, ja, man kan bara nöta på och försöka göra korrekta så beslut är det. Hela tiden. Det där, jag skickade ju en tweet från en person, eller jag vet inte om det var Instagram eller någonting sådär. Alla lyssnar nu, för det här ni kommer verkligen känna igen det här. Ena stunden så känner man liksom att man kan gå och spela typ så här om en 100 000 kroners turnering liksom. Man är så jävla bra, det finns ingenting som kan slå en. Och sen... Nej. Sen andra stunden liksom så, då känns det här, men jag kan inte ens slå 5 dollars turrar på Stars, eller på, kan inte slå 50 kronors på Svenska Spel liksom, för att allting går åt helvete. Nej. Så det där är det som är så viktigt med att alltid veta vad man är kapabel till, och att liksom man får verkligen se on the long run, för det kommer ju komma den här perioden med, alltså det känns som att man kan vinna någonting. Ja, och så alla hanterar sina downswings på olika sätt, så att jag tror man kan inte sitta här och liksom ge för mycket tips heller, för att det blir, jag tror det är väldigt person till person typ. Vissa gillar att ta paus, vissa gillar att nöta på, vissa gillar att gå ner i nivåer, vissa vill vara kvar på samma nivå. Vissa gillar att gå upp. Ja, det är inget att rekommendera. Ta igen backet alltså. Klassiken, den har nog alla gjort någon gång. Det är den här klassiska när man körde på rouletten, alltså, ja men vinner jag inte på 1 dollar, då går jag upp till 2 och sen 4, sen 8. Ja, knäcka systemet. Ja, fy fan vad det är skit. Ja. Jag gjorde det en gång, det gick inte bra. Nej. Ja, nej men så är det. Nej, jag vet inte, vi... Det är bara att köra på. Det är bara att köta på. Till slut så vänder det. Vi ska inte hålla kvar mer med Rutgers downswing, den ska han få ta sig ur själv. Men Rusker får, ja nu får han smaka lite. Det är ingen skadeglädje, utan han får smaka lite det hårda arbetet istället för att vinna varje flip. Så kan det vara. Men ja, vi ska väl gå vidare. Danne hade någon rolig grej kring Champions League, men jag vet inte om du ville gå igenom. Det var väl inte roligt på så sätt, men vi har ju spelat nästan klart. Att de spelar imorgon. Okej. Okay. Ja just det. Ja, det är Champions League imorgon fan. Ja, eller vad fan blir det nu när ni hör det här, så har det väl varit 2 matcher och det kommer vara 2 matcher ikväll. Men vi tänkte bara så här, vad vi prediktar då lite, eller så här, nu har vi ändå klart, det är svårt att veta lottningarna såklart. Men om du får gissa så här, nu har du några lag som är klara. PSG ledde med 1-0 hemma. Benzema går in och gör en kanonmatch. Det var en väldigt rolig match faktiskt. Och PSG lyckas återigen inte lyckas i Champions League. Alltså de har försökt länge nu. Till och med desperat värva Messi liksom, och desperat. Vet du hur många de värvar? Ja, det är många värvningar som de gör desperata, som är ologiska typ. Och blir väldigt konstiga värvningar. Och som inte liksom
bygger upp laget på det sättet. Om du liksom har ett transfer window där du liksom skickar alltid sju spelare och köper in sju nya liksom. Du får ju aldrig, jag tror fortfarande laget som, det är därför jag tror och tycker liksom Liverpool har lyckats väldigt bra. De har haft sin stadga, de har jättebra i grund, laget. Finns mycket trygghet. Exakt. I laget. Precis, och det är nog en större faktor än vad många tror. Men PSG liksom, ja, nej, men vi köper in Wijnaldum. Ja, men hur mycket spelar han då liksom? De köpte nej, inte men... innan dem, utan de bara tog massa free, alltså agents, ja, som kontrakter. Ja, exakt. Och försöker göra smarta värvningar när det inte blir det. Men ja, hur som helst, ja, det blir spännande att se PSG:s framtid här, men det här var ju, jag tycker bara att det är vidrigt. Chockartat. Och speciellt när man tar ledning med 1-0, då ska man inte släppa in 3, och speciellt inte 2 mål på 2 minuter. Alltså det är, ja. Men de får leva i skamvrån framöver här. Jag vill bara säga kul, att kul för Real, även om jag inte är så fan av dem, men ja. Jag tycker att det var kul. Men alltså jag menar liksom PSG-fansen buar åt Neymar och Messi när de går ut alltså. Tänk dig så här att typ så här, Van Dijk hade haft några dåliga liksom matcher, och sen så buar liksom Liverpool-fansen när han går ut alltså, ja. På alltså pitchen. Jag vet inte vad jag tycker om det. Jag tycker väl att det kanske inte är deras fel på det sättet. Det är klart man inte ska alltså, buva. Det är klart de ska bära laget och är två stjärnor och ska liksom, men samtidigt mycket som ligger bakom i organisationerna och så. Jo, men man kan inte buva åt sitt lag. Vad är det för jävla fans? Då är det inga fans. Då är det bara medgångssupportrar liksom. Jo, det är klart. Men nu har de ju väntat i, jag tror det är frustration bland fans, just för att den här Champions League-titeln har varit ett mål väldigt länge. Då är man inte fan. Nej, men ja, så är det. Det är väl lite dåligt kanske. Av så länge man fick vänta på Liverpool liksom. Och du hejade väl typ på, vilket lag var det nu? Du hejade på Bolton, de där, liksom, de var uppe och bara, men nej, jag släpper dem nu när de är nere i division. Och jag får, men vad ska jag ta för nytt? Ja, men det blir, vi tar City, de vann ju ändå, det blir de bra. De fick in oljepengar, snart är det Newcastle. Nej. Newcastle dock, alltså riktigt, jag menar, de gav väl Chelsea en match nu igår också, eller i söndags. Det satt hårt inne för Chelsea. Nej, det var, jag vet inte tyst om det var en riktig match, men de lyckades till slut då. Men Newcastle har ju lyft sig oerhört mycket. Och där har man gjort värvningar som jag tycker är sunda också. Inte liksom smacka på med massa stjärnor direkt. Alltså, nej, exakt. Så sen vet inte jag hur mycket pengar de får röra sig med och så vidare just nu. Men ja, skitsamma. Det där kommer ju eskalera sen. Sannolikt. Sen har vi ju City Sporting. City spelar bara av matchen. Helt obrydda till att anfalla nästan, såg det ut som. Eller det är klart de fick ju några chanser sådär, men ja, det var en ganska händelsefattig match. Då ställde in gubben i mål också. Ja, men Pep gör lite roliga byten, du vet, så här, och låter alla spela, vilket är schysst av honom. Ja, det var inte så oväntat. Salzburg mot Bayern München. Här visste man ju på förhand att det skulle bli High Chaparral, ett Salzburg som hade rätt mycket skadedrabbade. Och Bayern München i full trupp, och han liksom öser på med Koman och Gnabry som wingbacks till och med. Alltså, och Müller, Lewandowski, och alltså det var liksom forsa på Allianz Arena. Lewandowski, han borde, ja, men han ställer upp liksom sex forwards. Så ja. Där, ja, och då slutar det 7-1 till slut. Vad ska de göra? Salzburg kan inte göra någonting liksom. Fan. Lewandowski bara pressar in 3 stycken på, ja, vad var det, 11 minuter? Ja, det där hade man ju sett att det skulle bli något sånt resultat, typ. Mm. Så de är ju vidare, Bayern München, City och sen Real, ja. Och Liverpool torskar ju hemma på Anfield mot Inter, vilket är lite märklig match. Ja.
Men Liverpool var ju bättre den matchen såklart. Och ja, inte gör som vanligt. De gör massa dumma röda. Ja, Alexis Sanchez, hans fotbollskarriär fortsätter i ett svandyk. Tar på sig en idiotisk varning till och får rött kort direkt efter målet när man har chansen. Ja, som sagt, det där är ju lite som Stefanellis gula mot Djurgården i derbyt, men ja, man undrar hur de tänker liksom ibland. Du älskar Inter alltså. Riktigt fina Inter. Gillar jag Nej. mycket. Nej, så ja, det var ganska väntat att Liverpool skulle ta sig vidare. Jag trodde de skulle få det lite tuffare på San Siro. Men de löste det med 2-0. Ja. Så det är väl det vi vet nu. Och igår så spelade alltså United Atletico Madrid. Vad tror du här då? Vem tar sig vidare efter ett 1-1 första möte? På något sätt Nu så tror ringer. jag ändå Ja. United, tänkte jag säga. Ja, vann ju här mot Spurs senast. Och har väl hittat, Ronaldo hittade ett hattrick där, så att ja, jag vet faktiskt inte. Det känns som det kommer bli en segdragen match. Atletico kommer ju inte vika sig liksom. Kan bli 0-0. Nej, det kan inte bli 0-0 för då torskar ju Atletico Det på det, antar kan jag. lukta förlängning här alltså, att ja, jag tippar på en förlängning här. Då Jag måste det tror bli inte bara, 1-1. jag tror inte något lag, vad sa du? Eller funkar det? Måste det inte bli Nej, 1-1 nu, då? det är inga borta hemmamål nu längre. Nej, okej. Okay. Så det är 1-1. Gör något av lagen mål så har man ju ändå ganska bra chans liksom. Så Ja, det det är är mycket förlängning, bättre. straff. Varför? Alltså, Ja, det är mycket bättre. det är jättebra tycker jag. Så ja, jag tror det blir en jämn match igen här. Atletico var ju det bättre laget eller på hemmaplan. Sen kom väl Elanga in och Din hade väl favorit alltså, kanske man börjar heja på United nu. Anthony Elanga. Nej, bra låt. Nej, men han har ju faktiskt tagit mycket ansvar i United. Åt ett Ajax Benfica. Ja, vad tror vi här? 2-2 slutade. Och jag tror folk har liksom räknat ner Benfica väldigt mycket. Sen portugisiskt. Alltså att när de spelar hemma då. Nu har inte jag kollat statsen, jag såg inte matchen. Men ja, jag kände också på förhand att det kan bli jämnare. Jag trodde inte Ajax skulle åka dit och bara slakta dem liksom. Nej. Så, men hemma med sina Ajax-fans i ryggen. 5-0. Halle är Nej, det det tror jag alltså. inte. Riktigt fin gubbe kan jag Ja, fan säga. vad han mått bra där i Ajax, må jag säga. Ja, där älskar du han som mest alltså. Fy fasen. Aja, eller vad sa du? Haller? Haller. Halle. Ja, men han har varit riktigt bra alltså. Han har varit riktigt bra. Och Ajax har ju övertygat i Champions League i år hittills. Men vi får se hur tufft de får det mot Benfica här. Jag tror ändå Ajax går vidare. Det Vad tror jag säger du? också. Kan inte de bara få vinna hela skiten? Ja, jag tror att det blir tufft i år. Ja, sen har vi Juventus, Villarreal. Juventus som vann i ligan här ja, det här är ju kväll då, som vann i ligan här. Villarreal spelar ju hem, eller va? Nej, de Är spelar ju Juventus borta nu hemma mot nu? Juve, ja. Ja, exakt. Kan bli en tuff nöt. Men jag har inte kollat oddsen och sådär, men ja, det känns väl som Juventus har hittat lite. De har en del skador, vilket är lite lurigt. Man ska väl inte räkna bort Villarreal helt här. Det kan också bli en jämndragen match, tror jag. Lite som Atletico United. Men ja, vi får väl se. Vad tror du? Jag tror att det blir lika igen och så blir det övertid. På något konstigt sätt. Jag vet Ja. inte, jag tycker inte, jag gillar inte Juventus för 5 öre. Jag tycker de inte alls är bra. Nej, nu har de ju lyft sig lite i ligan här, så att vi får se De lite har vad som händer. Vlahovic och det är väl en jättebra tillgång liksom att ha i laget. Men Ja. det är det enda som jag De har tycker ju gör både någonting. Chiellini och Bonucci avstängd, Dybala. eller Jag är ju skadad skadade. ja. Ja. Så att det är ju trygghetspjäser som behövs. Därför kan ju Villarreal skrälla här faktiskt till och med. Men vi får se. Chelsea-Lille. Det här är intressant med tanke på nu
Du spelade ju Tuchel. Han roterade inte speciellt mycket i ligan mot Newcastle. Jag trodde han skulle bänka Havertz, Mount. Så att jag vet inte fan hur han tänker inför den här matchen, om jag ska vara helt ärlig. Men det är klart inte han torskar. Och ja, men Chelsea var... Den här har jag kollat upp ställsen på. De hade det tufft mot Lille. De ska vara glada att de klarade sig med 2-0. Och Lille hemma mot Chelsea. Alltså det här... Jag tror så här, jag tror att Lille kommer inte förlora den här matchen, men att de kanske inte vinner med, kanske vinner med 1-0, eller alltså att det inte räcker till på det sättet. Men här ska man nog inte räkna bort Lille. Det tror jag, med lite skadedrabbat Chelsea också på vissa positioner. Så, och Lille överraskade faktiskt bort när de kom till Stamford Bridge här, trots att de förlorade med 2-0. Så ja, vi får se, spännande i alla fall. Det brukar alltid vara något lag, storlag, som får ge sig. Så ja, jag säger Chelsea. Du säger Chelsea. Ja, men du är alltid så där, men ska vi se oddsen, vilka som har bäst? Chelsea, de tar jag, de gillar jag. Ja, men okej, nu får du, vi ska inte dra ut för länge på det här. Men om vi säger, du får säga två vinnare av två, alltså du får välja två vinnare som vinner Champions League i år. Jaha, Liverpool och Liverpool. Du måste säga två. Ja, men Bayern München och Liverpool då. Okej, jag säger väl City. Alltid. Ja, men de är ju favoriter. Jag fick en väldigt sjuk bett där den här personen skulle få bara PSG att vinna. Det var ju efter den här Messi-hypen, att jag ångrar lite att jag inte tog det bettet. Jag hade fått alla andra lag och han hade fått PSG. Men till exempel, alltså så här, om vi hade bett om 500 spänn så skulle han få 10 gånger pengarna tillbaks. Är det en skallig person? Jag kan inte uttala mig om det. Okej. Jag vill lisa fram. Men det, alltså jag hade ju det. Jag var ju så, liksom, men då var det ändå, alltså skicka iväg 5 känns ju inte. Det kan ju fortfarande, det kunde ju fortfarande hänt att PSG kommit och vunnit hela skiten. De var ju ändå, de och City var ju de favoriterna, största favoriterna innan Champions League drog igång. Skitsamma. Då säger jag City och jag säger även Villarreal. Nej, det står ju mellan... Du får inte snå med Bayern München nu alltså. Ja, men man ska aldrig räkna bort Real Madrid. Nej, det ska man absolut League. Inte göra. Den, så jag säger Real. Jag säger den Real. Är riktigt bra. Åh, vilken kul. Alltså, Real i en final hade varit jävligt kul att se. Alltså. Ja, de har ju Champions League i blodet. Eller? Man vet ju att City kommer lotta det sämsta laget. De har ju alltid tur med det. Chelsea, de alltså, kan Chelsea boka ut nu eller? Alltså nu är jag tröttna på dem. Ja, inte för det senaste, men alltså, jag vill bara inte se City kan gärna få försvinna, men typ så Bayern München, Real Madrid hade varit riktigt fin. Ja, nej, men det blir spännande att se hur lottningen blir sen. Vi lämnar väl Champions League där. Ja, eller så vill man se Harry Maguire i en Champions League final göra 3 självmål. De kommer skicka tillbaka sånt till Hall snart. Ja, men alltså, det är faktiskt en riktigt sjuk... Alltså, det var som vi sa det där igår med att ni tittade på det. Alltså, jag tittade på en sån här YouTube-ihopklippning med massvis med fail som är. Och den tog ju aldrig slut. Och det var bara sjuka saker. Han liksom bara gjorde självmål och missade och typ gjorde... Nej, alltså... Han är ju som en orörlig fyr med betongben. Alltså, men att de... Att du vet att de hade möjlighet att köpa Koulibaly eller Van Dijk. För mycket mindre. Nej, men liksom, här ser vi också så här fördelen med att ha en rörlig mittback jämfört kontra, alltså som kanske inte är det. Ofta brukar man ju mixa liksom, att man har en lite större som inte kanske är jättebolltrygg med fötterna, men jag menar, jag tycker ju Lindelöf är ju bättre alltså med fötterna och på det sättet. Sen har ju Maguire vissa offensiva hörnkvaliteter, alltså på hörner och så vidare. Men ja, det är ju lite olyckligt. Jag kan ju tänka mig spel som hamnar i såna där så här bad runs, ja, man blir, cykler, att det bara fortsätter. Vi har ju många exempel.
Och är så kritiserad, alltså så extremt kritiserad, så att han är typ, han kan nästan en av Englands mest hatade personer, vilket det är så här, man ska absolut inte hata någon person för så sätt, men det gör ju vissa. Jag tycker synd om delvis också, men det är såklart man ska kunna kritisera folk som tjänar så extremt mycket pengar. Ja, ja. Verkligen. Jag ska väl bara nämna lite kring andelsspelen då också. Om vi bara går över lite snabbt. Jag ska väl bara andelswina lite, tänkte jag säga. Nej, men vi har också haft tre jackpots i rad. Väldigt hektiskt, heter det så. På EU-tipset. Där utdelningen har blivit liksom... Det var 11 i onsdags. Alltså förra onsdagen. Torsdagen tror jag de körde. Och så var det på 13 alltså. Och så var det väl 18 på söndagen innan där. Och det är inte de rader vi spelar för heller. Så att... jag tycker så här, jag vet många kanske liksom går in och så ser de 7 eller 8, 9 rätt. Alltså för i min värld, det är klart att det är kul att få 13 på, men ska man spela för de raderna 13, så kommer du liksom, ja, då kommer du inte tjäna något på det liksom. Man måste ändå gå för en del utdelning. Sen att missa 50, det är en annan femma liksom. Men alltså, ja, så att då spelar inte så stor roll. Vi försöker ju reducera bort stora favoriter. När alla tre vinner vet vi att utdelningen blir dålig och så vidare. Exakt. Så nej, men det var lite tråkigt när det kom tre jackpotsrader. Och sen nu i söndags, det var lite samma visa där. Nu gav det lite bättre. Och jag var inte med och la raden då. Men det vart väl 10 och någonting sånt där. Men man kämpar på. Det är ändå kul att ha den där söndagssvetten, så att säga. Mm. Men vi var ju också väldigt nära förra veckan på mycket. Det började i måndags med, det här var alltså förra veckan, inte nu i måndags, för nu hoppas jag att jag satt den i måndags här. Kantarellens topptips den 7 då, 7 mars. Då var det ju också Svenska Cupen, AIK mötte Örebro och Örgryt mötte... Vad fan hette de? Kommer du ihåg det? Ingen aning. Det var något Division 2-lag. Inte en blekaste. Nej. Som stod i typ 3%. Och så vann de liksom borta. Men, och AIK drar rött kort. Hela allt satt liksom. Spikarna. Reduceringen. Och så Eskilsminne var det. Eskilsminne. Ja, AIK tar rött i vad var det? 81. Leder med 1-0. Och då vet man ju liksom att ja, till och med Örebro kan göra mål då. Ja, den fick vi inte. Nej, och då slutar det 1-1. Visst, det gav en bra utdelning på 19k. Och det hade ju... Det är svårt, vi var tvungna att få med... Vi trodde att någon skulle vinna. Och så valde jag rätt till slut, trodde jag. Men så kommer det där röda kortet. Men annars så tror jag att det hade blivit ungefär 50, mellan 30 till... 50 000 tillbaks till hela laget då. Så det var väldigt synd. Vill du veta vad som var så sjukt? Du vet när du gjorde det där topptipset. Jag kom ju in och sa så här: AIK, riktigt fin spik. Och då ändrade du allting. Ja, men jag satt ju länge och dividerade Örgryte. Lite bättre värde. Möter Division 3-lag eller AIK. Så jag satt ju dividerat. Jag tänkte ju spika någon av dem. Ja, det hade inte spelat någon roll alltså. Nej, för det var svårt att hitta någon annan så här, bra spik. Men sen, det är så tråkigt, alla reducerar sitter perfekt. Vi fäller, de här Eskilminne går och vinner mot ett omotiverat Örgryt. Ja, så det är väldigt tråkigt. Men vad fan, jag hoppas vi att vi sätter i, har satt den nu den 14 i måndags. Så. Yes. Sen så fortsätter vi till torsdagen, då hade ju Lider sitt hockeylir. Och det var bomben, 300 000 adderat. Och där var alltså ett mål i, alltså Färjestad behövde göra ett mål var det. Så han missade, han hade alltså på bomben så är det tre matcher och sen ska du gissa antal mål per lag kan man säga. Ja, det är det. Han hade ju satt nu har inte jag raden uppe här. Men han hade satt de två första matcherna rätt och sen så var det den här sista matchen där Färjestad
då stod de liksom, då hade han tagit ett mål, nej, noll mål, inte ett mål, och sen två, tre och så vidare. Så, och då stod den ju där på ettan, för så hade gjort ett, det stod 4-1 tror jag. Så de behövde göra kanske 4-2 då, eller inte göra mål, alltså nollan då. Så, men det slutade 4-1 och då gick den tyvärr inte in. Det var väldigt tråkigt. Så det var väldigt bra tippat av Lido där. Så att ja, det är bara att fortsätta kämpa på. Så ja, och sen har vi väl sista winet. Det var väl V75 här i lördags där, ja, Fritz lägger ju fina rader åt oss där. Och vi fick väl en 6-7 tusen tillbaks på 6 rätt till delat på 12 då. Och faktiskt så Roland Gudarp här på Twitch hade ju faktiskt en andel i V75 som, så han plussade lite på den, vilket kul. Där ser ni att vinner man lite andel ibland så kan det ge lite valuta tillbaks. Men det hade varit mycket roligare att delat på en miljon. Alltså utdelningen var väldigt bra då och vi missade på en spik. Sen kanske inte det var jättenära så. Men just att den hästen var nära att vinna, liksom att det var en målfoto. Men det var en spik som missade där och jag tror det gav 1,9 miljoner på 7-1. Så tänk att få dela det på 12 pers, Martin. Ja, fy fan. Men det hade jag inte brytt mig om, för det är inte med på de där grejerna. Äsch, sluta nu. Då hade du brytt dig om pengarna, det hade du gjort. Men ja, så vi var väldigt nära. Ja, så det känns ändå bra med tippande. Och det är kul, det ska ju främst vara kul. Liksom. Så är det. Man ska ju inte räkna med att vinna, så att säga. Så att, ja, men vi kämpar på, som sagt. Gör vi. Alla nöjda och glada. Jag vet att du ska lägga topptips, men har du någonting mer som du vill bidra med ikväll? Nej, det har jag väl inte, tror jag. Det är väl söndag man ser lite fram emot. Det är den här $215. Man lär väl spela den. Jag ska försöka kvala här i veckan. Och Sunday Million. Och även SM Main Event. Som YouTube. Börjar på lördag. Är det lördag? Ja, de kör lördag och söndag. Så dag ett är lördag? Jajamensan. Jaha, okej. Kanske jag inte kan spela. Jag ska ju ut och festa då. Får jag spela på telefonen? Mm. Det får jag göra. Nej, jag ska nog spela den. Men okej, men de har inte någon möjlighet att man ska köpa in i dag två direkt då. Med typ 10 bix. Ja, men det gillar jag. Alltså, jättebra. Ja. Ja. Ja, vi får se. Men jag trodde det var på söndag, så jag trodde det skulle bli en sån här bombsöndag. Det var den 18:e ska det vara, tror jag. Ja, okej. 18:e är inte alls din fredag, men 19:e. Det är väl 19:e-20:e. Du brukar ha koll på det. Ja, okay. Du är ju pumpkungen, för fan. Nu ska vi se vad pumpkungen säger. Vi avslutar med det i alla fall. Vi ska kolla SM-turneringar. Det är 19:e och 20:e, precis. Mm. Så, ja, nej. Det är lördag, söndag, lördag klockan någonting. 19:00 börjar SM Main Event dag 1. Det är ingenting vi vill missa. Men vi säger väl så, eller nej? Du, ja, fantasymässigt så är vi ju mitt i en omgång här. Så att vi skjuter på det. Vi tar en liten recap nästa vecka. Eftersom då kan vi gå igenom Champions League också och så vidare och så vidare. Så det blir bra. Det blir skitbra. Vi säger tack till alla som lyssnat på avsnitt 91 av Valuepodden. Vi syns nästa gång. Chilling. Ha det bra. Ciao.